Då har vi ett par hörn som ska bort här för att vi ska kunna sänka ner den och kolla hur vår mockuppbreddning ser ut. Ett hörn där. Ett hörn där. Ingen rost där heller, va? Nej, jag tror inte det. Nu står muskelmärsan på marken med de enorma, ja, original, men 20 tums hjul som är 10 tum breda bak. Och hur breda var de fram? Var de 10 där också? Nej, 9, va? Nej, vi har ju haft fel om de där framfärgen hela tiden. Så de är i alla fall 8 tum och 10 bak, va? Så breda ordentligt. Så nu har Henke skapat en mockup, men inte en jävla papp eller så, utan en riktig plåt. Faktiskt krympsträckt och rullat i engelskt hjul, tillverkat av Jarmo, som kom och här oss med sin närvaro. Men så här ser det ut, och jag går runt och ojar mig över hur otroligt lyckat jag tycker det här är. Jag tycker det här är supersnyggt. Man kan väl säga sleeper goodbye då, va? Jag tycker det är snyggt med plåtfärg mot det svarta. Du är inte helt med mig där, Henke. Nej, det är jag inte. Men skämt att säga, jag tycker det här ser ballt ut, för man ser väldigt tydligt plåtjobbet du har gjort. Men det är klart den ska bli svart. Och breddarna, visa lite, du ville göra dem lite tunnare så. Alltså, de blir lite lägre och lite högre. Det är ju fortfarande en grov mock-up för att se vad vi har linjer och hur det funkar. Vi ska plocka ner den, försöka få ihop den lite smalare fram. Tona ner lite, för vi har ju ingen chans att vi tar det här framme. Låta den smita ner lite. Här har varit lite folk här bak skärmet och det hela. Men som sagt, vi kör ihop bara för att kunna se vad det blir av det. Och jag måste säga, som sagt, nu lägger jag ut en bild på röda svinet då, som det såg ut i original, och den var ju vulgärbreddad rakt ut fram och med jättebulber bak. Och här har Henke skapat någonting som ser, alltså, i fantastiska, om ni tittar här, så det här konstiga hålet framför hjulet som uppkommer på grund av att chassit är längre på E55 än på W108, det är borta. Och den här fina linjen, alltså den här, den är kvar och accentuerad. Men hjulet sitter nu inte bakom den utan utanför, vilket gör att vi kan ha bredare hjul med bredare Pirelli-sulor som gör att vi kan åka jättefort på bana. Bredare, det är där vi är ute efter. Bredare sträck. Men kan den börna? Svaret på den frågan kommer senare. Ja, nu enligt Henke arbetssättet så ska nu bilen mogna, och vi ska känna in den några dagar. Och sen är det dags att göra om jobbet igen i skarpt läge. Har du några instruktioner till mig som kund och farbror? Nej, faktiskt inte. Jag ska mäta lite fälgar och grejer, och sen ska vi förbereda för plåtfälgarna också samtidigt. För det, nu har vi sett att det kommer ju att funka. Vi har ju gjort lite spacer bak och allt möjligt. Det är en hel del sådana här grejer som vi pratar om, att skärmen smiter ju in och då blir ju skärmbreddaren bredare här. Funkar det estetiskt, eller måste vi plocka ut skärmen en bit här eller någonting? Men ja, jag tycker det var coolt att det kommer att bli en svulst i bakkant och sen försvinna ner. Ja, jag tycker verkligen det. Jag hade nog tänkt att det hade kunnat bli väldigt mycket mer så. Alltså, känslan skulle blivit ändå mer så, men så som det blev här tycker jag. Nej, för att vara lite halvextremt så tycker jag smälter ihop riktigt gott. Just det. Men sen, du hade snackat med Jarmo om det där med hur vi ska få på nagkapslar på plåtisarna. Ja, skitenkelt. Vi lämnar över problemet till honom så får han lösa det. Nej. Vad tror du om det, Jan? För vi har ju då, de ska ju bli
bredare, för jag har då två obearbetade 8-tums plåtfälgar, 8-tum breda, 8-tum höga. Och så har vi då originalkapslarna. Ja. Mm. Så vi gör alla glada här nu. Originalfantasterna får det här, så det blir original. För den här bilen är ju en väldigt bra originalbil. Ja, ja verkligen. Ja. Så då, de ska ju dit. Och de här satt ju på styrtappar som man knackar dit. Original. Och det är precis vad Jarmo kommer att få göra. Han kommer att få svarva styrtappar. Svarva nya styrtappar, 4 stycken på varje lagkaps. Mm. Ja, och sen gängar vi ner dem. Och när man ser att allting passar och de styrtapparna klämmer schysst och alltihopa. Då är det bara skruva i dem och sen sätter vi några svetsloppor på baksidan så sitter de fast. Och så funkar det som förut, ja. Ja, och det har vi då. Då kör man ju där i hans fina NC-maskiner och då får man det exakt centrerat och alltihopa då. Mm. Men då ska jag ta hem 2 stycken till, så vi har 4 stycken sprillans nya orörda plåtisar som vi lämnar iväg på proffsbreddning så att vi kan få dem lite bredare bak. Men jag kan tänka att framåt 8 tum brett kommer att funka ganska bra. Det är bara mäta. Vi sätter det ju på samma mått som, ja, om det inte nu är 3-4 mm, det är ju ingen mening att bredda där då, fram eller göra om någonting. Men som sagt, proffsbreddning så det funkar, så du kan åka fort med de här också. Och sen kommer du ha ytterligare en tredje uppsättning med 8-tum breda aluminiumfälgar på något sätt. Eller ett par uppsättningar. Det blir rallydubb. Ja. Det blir sprätta däck. Ja. Ja. Och så vanliga barnracingdäck. Det blir toppen det här. Ja, hörrni, nu lämnar vi Henrik Larsson Customizing för idag med det här monstret till Mersa som bara blir bättre varje gång vi gör någonting mer än.